Hej hej, hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Jajamän, då slår vi igång lite ljud här. Jag säger välkomna till Layton Lake och The Hunter Call of the Wild. Vi fortsätter resan mot level 60 helt enkelt. Och Layton Lake är ju den första, en av två va? Första kartor som man får i basspelet så att säga. Men vi får se vad vi hittar för någonting här. Och vi kör faktiskt kamera idag. Jag testar i alla fall. Oj, vad sensen på den här. Musen var väldigt... Jag har en ny mus också. Jag kan stanna till och kolla lite ut över nejderna här. Om man ser någonting in i skogen. Nej, det gör jag inte. Ja, ni kanske också hörde ankor. Ja, ankor. Anks. Ja, det här är ju den här needzonen som jag hittade på här off-cam. Ja, så vi får se vad vi hittar, men vi behöver inte se allt vandrande och sånt där, så vi ses när jag hittar på det som jag vill skjuta och skjuta på då. Jag har hittat en älg att skjuta på. Trodde jag. Jo, där. Nej. 163 meter. Då vill det till att vi skjuter... Någlunda rätt. Inte säkert att det här gick. Tänk om inte det här gick bra. Nu skrämmer vi ju hela jävla skogen också. Jo, jävlar. Det måste vara ett knall och fall det där. Se om vi hittar någonting mer att skjuta på. Det lät som en rasvält. Det lät som en rasvält eller så var det en ångvält. Herregud, Tompa. Sluta. Här är ju Nidson. Ja, den har vi redan plockat. Ja, ädra. Vitalt organ. Här då. Och upp så där. Ja, då är det inte långt ifrån här. Här ligger du väl då? Ja, där ligger det. Jag tyckte den var en relativ ordentlig pjäs ändå va? Ja, jo då, kolla de där hornen. Ja, vi ser vad det blir då. En silver var det.
193. Ja, en 193. Så vi får se vad det här leder. Men ja, tackar. Då ses vi vid nästa djur. Jag har hittat lite kaniner här. Skjuta på, jag vet inte. Nu försvann de bara för det. Var det fler eller? Nej, här var det. Ja, så är det. Det var en guld i alla fall. Det tackar vi för. En 5,03. Ja. Så det var en mellanguld då. Yes. Bra. Tackar, tackar. Okej, då har vi... eller vi, jag har... Ja, vi sköt ju älgen här och så tog jag den här outposten som ligger här där waypointen är. Yes, så jag tänkte vi skulle köpa lite mer skatt. Vi har inte så mycket bulor. Vad jag vet. Då ska jag säga, ja, vi har bara 8 där för de som går på 200. Jag skulle alltså köpa 200. Det är bara den och Mårtensson vad jag vet kan brassa av på 200 meter och att det någorlunda skulle kunna bli bra. Men vi kollar här. Rifle Mårtensson. Jag tror inte vi är uppe i tillräckligt hög level för det. Var är den? Här, free. Unlocked by completing missions for Quattro Colina. Åh, jävlar! Och där, den kostar jättemycket. Där har 308. Undrar hur långt de 150 meter bara. Ja, men... Och vad vi skulle göra nu? Vi skulle köpa mera skott. 243. Den har ju... Det är gratis skott. Så det kan vi brassa på så vi har åtminstone en hundring. Så. Här kostar det lite mer. 270. 270. Den har vi inte ens med oss. Nej, det är... Kurman och... 7 mm. Där har vi den. Jävlar i helvete vad det var dyra skott. 8 skott. Vi får hushålla med dem. Vi får hushålla med dem. Den däremot. 13. Behöver vi mer? Nej, vi får fan hushålla med det alltså. Vi får göra det. Ja, nej, men det var väl det jag ville säga då. Då ses vi vid nästa djur helt enkelt. Det är väl enklast så. Jag har hittat en björn. Jag har hittat en björn. Där är du. Okej. Nu jävlar. Kula. Där. Nu jävlar. Var det där knall och fall, tror jag. Tänk om det var det.
Jävlar vad vi har. Då har vi skjutit bra idag. Då har vi skjutit jävligt bra. Men sen om det blir bra eller inte i slutändan, det vet vi inte förrän vi kommer fram i och för sig. Jävlar vad jag snackar massa skit nu. Där. Vaitel borde ju kunna lyckas med i alla fall. Very low. Nej, det här gick ju inte särskilt bra. Vi tar en liten paus tills jag kommer fram till björnen helt enkelt. Då borde jag närma mig björnen här. Den skällde till i alla fall. Så. Ja, där ligger du. Då tar vi lite nidsons här också när vi ändå är igång. Hard och den här 19. Det var en guld förstås. Herregud. Ah. Ja, det är inte så mycket att göra åt. Fan, vad fin du var. Det var en hard. Det var en guldis. Skit. Men det är som det är. Vi fick i alla fall lite pengar för det. Thank you. Undrar om vi kan skjuta lite harar här. Hars. Eller kalkoner. Ingen aning vad som brukar finnas här. Det var länge sedan jag var här och jagade. Överlag. Det var länge sedan jag var på Layton Lake. Men det är ju fan jäkligt gött ställe alltså. Det är mysigt. Ja. Men vi får se vad det blir eller så. Ja, vi ser om vi hittar ett djur till att skjuta på. Fy fan vad rädd jag blev. Han älg här. Det är inte säkert att vi... Nu går vi ju rätt mot... Nu har vi vinden i röva också, så det är inte jävla bra. Då tar vi och kutar hit istället. Då. Titta där då. Meter. Var tog du vägen? Nu är någon som kommer bli väldigt rädd här. Men. Knall och fall. Ja, vi får se om det här blir en bra avslutning kanske. 186. Ja, en stark silver kan vi väl säga va? Ja, jävligt stark silver. Den blir bra. Den här. Jajamän. Och den så, tackar. Sen får vi se då om älgarna fortsätter att demonstrera eller inte. Den där nallen är ju typ på andra sidan Atlanten vid det här laget. Men sprang inte de hej? Hate!
Hon sprang väl hit då. Hit sprang hon. Och jag vet att jag sköt på någon, men jag vet inte ens om jag träffade, bara en sån sak. Jo, tydligen. Så träffade jag. Men hur bra, det är very low, känns inte där jätte... Ja, vi får i alla fall leta reda på den här. Den här älga hona. Fan också. Att hitta... Var fan, nu tappar jag spåret också. Nej, det gjorde jag inte. Där. Ja, den där jävla älgkon alltså. Fan också. Det blev inte någonting. Jag hittade aldrig på den där älgen. Jag har åkt en halvtimme här nu. Och letat. Så det blev inget mer av med det. Men hoppas ni tyckte det här var kul. Med The Hunter Call of the Wild. Lämna en kommentar så skulle jag bli jätteglad. Och tala om vad ni tycker. Och glöm inte att tumma upp videon. Det är jätteviktigt också. Det stöttar ju mig också. Så finns det en länk till min merch här under, ja, här i beskrivningen under filmen. Men kom ihåg, ni är helt underbara precis som ni är, och ni duger precis som ni är. Kärlek och respekt. Puss och kram. Hej.